Uppgift 31. Vad säger den? Värdet på ett hus sjönk med 5% och värdet på ett annat hus sjönk med 15%. Mäklaren påstår att huset sjönk i pris med lika många kronor. Undersök med beräkningar och resonemang för vilka priset detta kan vara möjligt. Ska vi titta? Får se, jag har löst lite här. Okay. Om jag bestämmer så här att 0,05, alltså 5% av husets pris är lika med, om jag bestämmer att det är 3000 till exempel, 30 000 säger jag, så får vi, om vi dividerar båda led med 0,05, så får vi att x är lika med, titta om vi kan hitta, 30 000 dividerat med 0,05, så har vi 600 000 kronor är det. Det ena huset. Men det andra huset, om det är exakt samma, det måste vara 30 000 också. Så har vi dividerat båda led med 15. 0,15 menade jag. Så har vi x är lika med. Om vi tittar en gång till där. Så har vi 3 000. 30 000 dividerat med 0,15. Så får vi 200 000 kronor. Okej. Ska vi titta om jag har, om den funkar, att det blir exakt samma. Till exempel jag har 0,05. Multiplicera med, om jag säger att jag har 900 000. Nej. Jo, 900 000. För den. Så får jag. Vi multiplicerar det. 900 000. Multiplicera med 0,05. Så får jag 45 000. Och här ser ni att den här 600 och den här är 200. Det måste vara 3 gånger. Så om det här är 900, den här är 3 gånger jämfört med den andra. Så om jag 0,15 och det blir särskilt med 300 000. Varför det? Det måste vara 3 gånger mindre. Så har jag hoppas att det är också 45 000 kronor. Okej, okay. Så kan vi svara där. Här kan vi konstatera att svar. Kan vi konstatera att i 5% jämfört med 15%, det är exakt samma att säga att vi har 3 stycken 5%. Det är också 15%. Så priset på ena huset, den då, huset. Och för den här, priset för den här måste vara, eller tvärtom, vill ni använda att den här är huset, det bara den är H. Huset 1, det måste vara, för huset 2, då har vi huset 1 dividerat med 3. Så om det är huset 2, och vill ni räkna, istället huset 1, det måste vara 3 multiplicerat med huset 2. Okej? Så det är det. Två olika. Huset 1 är lika med. Huset 2 menade jag. Är lika med huset 1 dividerat med 3. Som vi sa nu. 600 dividerat med 200, det är 3. Okay. Eller huset
1 är lika med 3 gånger huset 2. Antingen de priset som gäller.